lite bättre och sitta lite bättre och valt att fokusera på allting som inte har med ett kontor och vita väggar att göra. Så nu har vi hittat en väldigt, väldigt trevlig person, men jag tänker inte presentera personen, för det får du göra själv. Marcus Gabrielsson jobbar på huvudkontoret, heter företaget, i Helsingborg. Huvudkontoret, alltså själva namnet är ju helt fantastiskt. Vet du var du kommer ifrån? Ja, det är faktiskt så pass enkelt att vi tänkte att alla beslut tar ju på huvudkontoret. Och har man då inget stort företag så kan det vara kul att vara en del av huvudkontoret. Ta alla rätt beslut. Alltså jag älskar namnet huvudkontoret. Ja, du får komma ner till huvudkontoret. Huvudkontoret, vad är det? Ja, det var ju fantastiskt. Vad gör huvudkontoret? Vi erbjuder kontorsplatser, så man kan egentligen säga coworking eller modern version av kontorshotell med full service. Så det är väl egentligen erbjuda attraktiva arbetsplatser till låga bindningstider. Full service, vad är full service? Att våra medlemmar egentligen bara behöver fokusera på sitt arbete och vi sköter allting annat. Till exempel en receptionist som tar emot ens kunder och sätter dem ner i receptionen och erbjuder en kopp kaffe. Skrivaren krånglar den så är det bara att gå till receptionen. Funkar inte internet så går vi till receptionen. Så allting sånt ingår. Okej, så det är du ska göra ditt jobb, vi tar resten? Ja, korrekt. Vad var det som gjorde liksom att det här konceptet växte fram? Kort och gott så är det väl egentligen, i omvärlden så är detta rätt stort. Och i Stockholm har det kommit och exploderat. Och det har börjat komma i Göteborg. Och Malmö har det börjat komma lite i också. Så det var dags som att Helsingborg fick sig ett ordentligt ställe. Med fokus på kvalitet och flexibilitet. Jo, men för jag tänker att det är ganska vanligt med det här. Kom in och hyr stället en stund. Mm. Ja, man säger alltså en timme och man bara sätter. Kan man göra det här med? Vi har dagspass, så det erbjuder vi. Absolut. Men det ni egentligen vill åt är de här företagen som sitter och växer med er här, eller? Huvudmålgruppen är väl företag som ska sitta under en längre period, absolut. Sen är vi medvetna om att vi kan vara en språngbräda från företag som kan växa väldigt snabbt. Som kanske är 2 men blir 10, då har vi plats för det också. Men blir de 20 så kanske de börjar leta sig efter något annat. Okej, okay, men det är alltså, vi snackar småföretag till mellanföretag om vi ska se till liksom, ja, men om vi ska se till antalet personer, så ja, då kan vi vara där uppe. Nu har vi ju stora företag som flyttar in här också, men de är ju färre i Helsingborg just, så de kallar det satellitkontor. Ja, precis. Ja, men så löser ni rätten sådär. Men vadå, löser ni mat och catering och sånt också då? Absolut, vill man ha lunch till sina lunchmöten så grejer vi det, bara vi får lite förvarning. Vad är det som gör er bra då? Vår stora fördel som vi ser det är väl att vi har ju fokuserat på företag som vill ha det lite bättre och sitta lite bättre och valt att fokusera på allting som inte har med ett kontor och vita väggar att göra. Och valt att satsa på inredning, möbler och att det ska kännas trevligt att gå till jobbet för man är där så många timmar om dagen. Vi alla har ju alltid gjort något dumt här någon gång eller tagit ett felaktigt beslut eller någonting som kanske inte har blivit så roligt som man hoppas på. Har du någon rolig grej som du känner det här blir inte så bra? Vi har väl många sådana. När man väl var inne i färgval så var man väldigt detaljerstyrd. Så vi bråkade väl med elektrikern i 3 veckor innan vi fick fram rätt lösning. För då satte han upp ett svart pansarrör med vita clips och då blev det inte så bra. Och då fick man byta det. Men lärdomen det var att man får vara tydligare när man ska beställa något. Ja, men det är i och för sig väldigt positivt. Så att säga. Men hur, alltså jag har ju ändå varit i lokalerna här en stund och jag har försökt att det är fantastiskt vackert och det är härligt flöde och inte för luftigt och inte för lite luftigt. Hur liksom kommer ni fram till allt materialval? Många timmars gnetande, höll jag på att säga. Och sen har jag min kära kollega Fredrik som är väldigt duktig på färg och form och det är hans grej. Så detta har varit en liten dröm för han som gick uppfyllt också och få skapa något sånt här. Ja, men det är lite underbart. Vad känner ni för 2019? Är du taggad? Eller 2020 kanske? 2020 kommer nu börja bra. Vi öppnar vår andra anläggning nu i Norra Hamnen den 14 oktober. Så den ska ta fart och då har vi 2 anläggningar och sen ska vi titta på att öppna den tredje under 2020 också. I Helsingborg? Ja, det är målbilden. Gåsebäck är det vi tittar på framförallt i dagsläget. Du snackade om Stockholm och Göteborg. Jag vet inte om vi gjorde det i sändning eller gjorde vi det utanför sändning. Men sak samma. Kommer det i Göteborg och Stockholm också om det vill sig väl? Vill allting sig väl så absolut kan det öppna i Göteborg och Stockholm. Men vi tittar nog snarare ner mot Malmö och Köpenhamn i första läget och Lund. Vi har mål att täcka Öresundsregionen. Det är vårt stora mål.
Men precis med de här koncepterna, så att säga, vad är liksom den största vinningen? Liksom? Alltså, blir det en ekonomisk vinning för företagen att om man bara har ett kontor? Om man väl läser räkna på vilka kostnader man har, vilket kan vara en utmaning för vissa, så blir det absolut en vinning i det. Och sen så behöver du inte, vi har liksom 3 månaders uppsägningstid, det är vår avtalstid. Vilket gör att sitter du hemma och funderar på, ska jag ha ett kontor eller ska jag inte ha ett kontor, så är klivet 3 månader om det skulle funka. Så du behöver inte skriva några långa hyreskontrakt. Men så det gäller om jag sitter där bara för rolighetens skull, så liksom aktörsporten sitter där och vi spelar gäster. Och så säger jag, nej men jag vill ha 3 kontor nu, så får jag det. Absolut, i mån av plats är ju tyvärr ett ärligt svar. Säljsvaret hade varit absolut, det fixar vi. Men i mån av plats, absolut. Hur känner ni, liksom, kommer ni utveckla miljöerna? Liksom? För att när ni har ett sånt här ändå stort ställe så kanske det finns väldigt mycket öppna miljöer. Kommer de liksom bli slutna lite längre fram? Kanske blir lite mer kontor? Eller har ni liksom arkitektförändringar på plats? Målbilden är ju absolut inte att ta bort det luftiga. För det är oftast det som alla tycker är trevligt här. Och det har vi ju valt att lägga väldigt mycket tid och pengar på. Så loungen kommer att bestå. Sen kan det bli en förändring i öppna platser om det är folk som vill ha stängda platser istället. Vad känner du liksom, vad har du någon sån här big boom nyhet, någonting som kommer i framtiden som du känner att du skulle vilja delge? Nej, det är det väl inte. Vi spanar väl på att öppna i centrum eventuellt, så det kan vara en boom som kommer under 2020 och då blir det nog en stor anläggning. Ja, det tycker jag i och för sig låter grymt trevligt. Har du någon liksom avslutningsord eller någonting som du skulle vilja få ut där ute? Jag brukar säga att vår miljö upplevs bäst på plats, så det är bara att komma och besöka. Det är bara att komma och besöka. Miljön ska upplevas på plats, så är vi härifrån. Ska vi se, tacka så hemskt mycket för den här intervjun, så ska vi se om vi får någon annan liten trevlig person med oss. Tack så mycket. Tack själv.